Amadeus, under förra veckan var det landslagsboll i både Allsvenskan och Superettan. Yes. Vad gjorde du under uppehållet? Under uppehållet så spenderade jag tid med familj och vänner och flickvänner. Många har ju ofta någon förebild eller någon de ser upp till. Har du någon förebild eller någon du ser upp till? Oj, jag kan säga många som man haft genom åren, men om man ska säga någon på rak arm så här så är det väl David Luiz. Formkurvan har ju varit lite upp och ner senaste tiden. Vad ska ni göra för att bli mer jämna? Jag tror varje match lever lite sina spel och sitt egna liv liksom. Men jag tror bara att vi behöver ligga på topp och pressa oss själva de matcherna som är kvar nu. Nu väntar ett pickt Varberg borta på måndag. Ett lag som senast vann hemma mot Norrby med hela 4-0. Mm. Hur ska ni göra för att stoppa dem? Vi kommer ju ha en matchplan och en taktik och ska vi följa den och lita på vår egen förmåga tycker jag. Att vi kan slå dem. Om du får gissa på någon som gör Frejs första mål på måndag, vem väljer du då? En Sima Peter. Det låter mycket bra. Stort lycka till. Tack. På måndag.